Och Räddningsmissionen tror vi på varje människas okränkbara värde. Varje människas rätt till ett värdigt liv. Vi tror på en inneboende styrka hos varje människa, hos varje kvinna. Varje dag möter vi på Räddningsmissionen kvinnor som på olika sätt lever eller har levt i utsatthet. Utnyttjade, slagna, rädda. Förföljda, orättvist behandlade. Kontrollerade, isolerade, sålda. Ensamma. Det finns många ord som kan beskriva den situation som de varit i eller som de befinner sig i just nu. Men det finns ett ord som vi ofta återkommer till för att beskriva de kvinnor vi möter. Stark. En kvinna som överlever månader, ibland år, trots utnyttjande i människohandel är stark. En kvinna som vågar vittna mot sin förövare i en rättegång är stark. En kvinna som lämnar en våldsam relation för sina barns skull är stark. En kvinna som fortfarande befinner sig i den mörkaste och mest hopplösa av situationer och orkar en dag till är stark. En kvinna som vågar börja tro på sig själv igen. Som vågar skratta, drömma, älska och bli älskad. Kanske efter att ha blivit nedbruten under många år tidigare. Hon är stark. Ibland måste vi vara starka för oss själva. Ibland får vi vara starka för varandra. Var med oss på internationella kvinnodagen och bidra till vårt arbete för starka kvinnor i utsatta och orättvisa situationer. Vi står med dig. Du är aldrig ensam.